Andra. Varje liten bra grej. Pröva det här. Tjena gubben. Tjena. Jag är ute och spatserar lite. Fan, det är tre mål. Det var fast. Det är sju, det var sju nu. Okej, okej. Han var nog rätt nöjd med sin fågelskådning. Ja, bra
blåser och vinder då. Mm. Vilka är det? Jag brukar med en... Mamma! Det brukar min svåger tjej också. En fest. Den blåser ut det. Nej, den äldsta gör väl ingenting. Känner jag igen. Båstads herrar. Rimbo borta gjorde 10 i första halvlek. Det är bra.